Det skulle kunna sägas att det inom universum existerar lager av sanning. Desto fler lager av sanning ett perspektiv håller, desto närmare en objektiv sanning blir det. Jag tänkte försöka förklara det här lite bättre med hjälp av det här pappret. Om jag skulle hålla upp det här pappret för er helt rakt så här, så hade det upplevts från ert perspektiv som en rak tunn linje. Men om jag sedan hade vänt på det så här, så hade ni sett att det finns en helt ny dimension av det här pappret som ni inte tidigare såg. Det betyder dock inte att upplevelsen av att det här är ett rakt streck är fel. Det är snarare så att upplevelsen av det är helt korrekt. För från era perspektiv så är det ett rakt, tunt streck. Men det betyder också att det inte är hela sanningen av det här pappret. Så vi skulle kunna säga att det här är ett lager av sanning och det här är ett till lager av sanning. Vi skulle också kunna beskriva konceptet av olika lager av sanning som olika dimensioner eller olika verklighetskonstruktioner. Som människor så upplever vi generellt verkligheten utifrån den så kallade tredje dimensionen. Det betyder att vi som människor upplever verkligheten utifrån ett ganska begränsat perspektiv. När en upplevelse av något inte är hela bilden av sanningen så skulle vi kunna kalla det för en illusion. Den tredje dimensionen är därför en typ av verklighetskonstruktion där vi upplever en rad illusioner som till exempel linjär tid och rum. Ett annat exempel är att vi inte upplever alla ljud som egentligen existerar, även fast vi kan mäta dem. Så vad är då poängen med att existera som ett perspektiv där man inte upplever all sanning? Jo, för att universum är alltid drivet till att lära sig om sig själv för att kunna expandera. Så universum projicerar sig framåt som ett perspektiv vars kroppar och hjärnor filtrerar ut en massa information så att det kan uppleva ett begränsat perspektiv. För att det skapar ett specifikt klimat, ett inzoomat klimat där universum kan lära sig om sig själv och expandera. Det är alltså en positiv sak, en gynnande sak att uppleva verkligheten från ett begränsat perspektiv. Men det betyder inte att det är all sanning av verkligheten. En annan så kallad illusion vi upplever från ett tredimensionellt perspektiv är illusionen av separation. Vi upplever att saker och ting är separata från varandra. Så till exempel, vi upplever att det här ljuset är ett separat objekt. Och vi upplever att den här muggen också är ett separat objekt. Och sen att allting här emellan bara är genomskinlig luft. Det vi skulle kunna kalla för ett negativt utrymme. Men från ett bredare perspektiv så är allting som existerar vibrerande energi. Som vibrerar i olika frekvenser. Det betyder att det här ljuset är vibrerande energi. Den här muggen är också vibrerande energi. Och allt här emellan är också vibrerande energi. Så från en mer objektiv perspektiv av sanning så är allting vibrerande energi som tar sig form och organiserar sig själv på olika sätt. Allting är vibrerande frekvenser som flyter in i varandra. Och allting är anslutet till varandra och allting påverkar varandra. Det här är därför vi ofta hör uttrycket allt är ett. För att det bokstavligen är så att allt är ett och ingenting är separat från varandra. Det är bara det att vi upplever illusionen av att saker och ting är separata ting. För att det skapar ett specifikt klimat för universum att lära sig om sig själv genom. Så i ett universum där separation egentligen inte existerar och där allting egentligen är ett, så kan saker och ting egentligen inte vara högre eller lägre än något annat, större eller mindre än något annat. Och framförallt, saker och ting kan inte vara mer värt eller mindre värt än något annat. För att allting är en och samma och separation existerar inte.
Så vad betyder det här för dig personligen? Jo, det betyder att ditt värde är oändligt. Du kan varken addera till eller ta ifrån värde från dig själv. Även om du hade velat vara värdelös så hade inte det varit möjligt i ett universum där allting är ett. Vi kan bara uppleva illusionen av att vara värdelös. Vi kan inte se på människovärde på samma sätt som vi ser på värde av till exempel pengar eller något annat som är en resurs som kan ta slut och fyllas på. Det uppstår lite problem när vi använder samma ord, värde, till båda de sakerna eftersom att det går inte att mäta på samma sätt. Ett så kallat perspektiv eller ett liv har inget värde. Eller det har ett oändligt värde, vilket är samma sak. Det enda kravet för att vara oändligt värdefull är att existera. Och jag tror att du kan checka av den punkten. Den enda anledningen till varför du upplever illusionen av att vara värdelös eller ha mindre värde än någon annan är för att den tron är backat upp av trauma och negativa personliga bevis bakom den tron. Men det är fortfarande en illusion. Så nu när du vet att du från ett högre perspektiv bokstavligen inte kan vara värdelös och att den oändliga naturen av din temporära form är oändligt värdefull, så är det du behöver göra att resolvera trauman och släppa taget om de negativa sanningarna som står i vägen för att se hur värdefull du egentligen är. Du behöver inte bli något mer än det du redan är. Och du behöver inte addera någonting till dig själv. Det enda du behöver göra är att tvätta bort smutset från ditt fönster för att kunna se klart vem du egentligen är.